för gästerna från Helsingborg i röda. Olsson, Dahlin finns i boxen. Birmansic tar sig in. Här är Berget och i ribban. Räddning. Beimo! Farligt för Helsingborg. Han stormar mot mål till Ali. Moisander står rätt i Berget. Och här är Kiese Thelin. Och precis Birmansic. Kiese Thelin och 1-0. Och sen är det ju jätteskickligt Petter i den här nicken. Vinkeln är ganska svår, man får bort den bort. Petter Dan tog hem och hjälper. Oj då. Oj då, Hugo Larsson rakt in i gapet mot Dennis Olsson som skjuter. Och här är 1-1. Det är ganska rejält i Malmö-målet. Här kommer det avslutet, helt rätt att ta avslut. Sen tycker jag att det ser ut som att Moisander touchar den. Hur långt kan han komma nu då? Ja, ganska långt visar det sig. Och till sist Birmansevic. Går undan. Då går det fort. För här kommer Taha Ali. Här är Malmöhörna. Första gången i andra halvlek. Och den hamnar i mål! Inte i mål! Nej. Han träffar inte den. Han sliter på vänta. Titta på Birmansevic först. Den är 90. Så det är en bit kvar. Kiese Thelin skickar den här. Seiju då. Ja, han får chansen att ta den! Det är sett, vilken drömkväll på honom. Mottagningen är riktigt bra. Avslutet desto bättre.